Jag är ensam skriver. Och jag har bott i ganska många, på ganska många olika platser. Jag har bott i Italien och Spanien. Och jag kommer från en liten by i Skåne. Jag ville komma ut. Jag kommer från en väldigt liten by och jag ville se någonting annat. Jag ville se världen. Så då flyttade jag till Rom. Och så bodde jag i Rom och sen började jag läsa på tolkskola i Florens. Och sen gifte jag mig med en man som kom från Spanien. Och så flyttade jag till Spanien och så fick jag barn i Spanien. Och så bodde jag kvar i Spanien och så började jag jobba i Spanien. Och importerade trä från Sverige. Och sen började jag skriva. Och sen, sen har jag hållit på med det hela tiden sen dess. Det fanns ett ögonblick som jag kommer ihåg som blev det avgörande för att jag skulle börja skriva. Och det var 2003 när Roberto Bolaño dog. Så då bodde jag i Madrid och då läste jag en artikel om honom i en spansk tidning. Och så kände jag att jag måste läsa honom. Och så började jag läsa honom och så kände jag att nej, jag måste också testa. Jag måste testa och skriva. Och så gjorde jag det. Och det var väldigt bra för att jag hade en ganska svår kulturell anpassning i Spanien. Jag tyckte det var väldigt svårt att komma in i de spanska koderna. Och när jag fick skriva så kunde jag på något sätt låtsas att jag var en spansk person. Som levde där och som kunde alla koderna. För om man gick ut i samhället och träffade människor så pratade alla väldigt snabbt. Och man var tvungen att komma på svar väldigt snabbt. Men när jag skrev så kunde det kunde ta 2 veckor för mig att skriva en dialog. Och, men som går väldigt snabbt att läsa. Och som känns som att det här är en spanjor som pratar. Liksom. Så jag tror det blev mitt sätt att liksom komma in i landet. Och lära mig de kulturella koderna. Så att jag fick någon slags revansch. Jag kunde ta situationer där jag tyckte jag hade blivit så här kulturellt förnedrad. Och så kunde jag skriva om dem så att jag gick segrande ur på något sätt. När man befinner sig i ett sammanhang så går det alldeles för snabbt. Särskilt om det är en annan kultur man möter. Det kan vara väldigt dynamiskt men det kan också vara väldigt svårt att förstå varför människor gör på ett visst sätt eller säger på ett visst sätt. Men när man skriver då kan man stoppa upp allting. Och någonting som tar en halv sekund kan ta 3 veckor. Liksom. Så det passade mig väldigt bra då. Nu tror jag skriver på ett annat sätt. Men när jag började skriva den här liksom kulturella problematiken som jag hade. Där hjälpte det mig jättemycket. Du måste inte nöja dig med hur det blev i verkligheten. Du kan skriva om verkligheten. Och du kan göra den mycket starkare. Och du kan låta människor säga saker som du förmodar att de kanske tänkte. Det kan du istället låta dem säga. Och det kan bli ganska mycket mer skarpa lägen. Och det kan bli en dramatik som jag tänker ofta ligger under ytan. Men som i när du skriver en litterär text så kan du låta den komma fram. Jag skulle aldrig våga låta mina situationer bli så dramatiska i verkligheten som jag gör när jag skriver. Utan det känns som att man är i ett skyddat rum och man kan, där kan allting hända och allting får hända. Och den har liksom sina rötter i verkligheten men sen är det precis som att den bara liksom skyrocketar ut från verkligheten på något sätt. Man måste ju veta liksom att det är sannolikt. Man ska ju ha respekt för det sannolika när man skriver. Det måste ju kännas för läsaren som att det här skulle faktiskt kunna hända. Men det finns ett knep. Man kan jobba om och man kan jobba om och man kan jobba om. Och till slut så känns det som att det hade kunnat hända. Man ska bara hålla på med texten tills den är klar. Liksom. Man ska försöka värna om den där glädjen som man har när man börjar. För sen när man blir författare på riktigt så kan man förlora den. För att man måste skriva varje dag. Man har det som sitt yrke. Och det är inte längre den här tillflyktsplatsen, utan du måste skriva varje dag. Och då blir det lite mer på liv och död, för att man kommer också mer in i historierna, tycker jag. Man, som det jag skriver nu, det är fruktansvärt. Alltså, jag är så fast i det, liksom. Och det känns som att jag kan inte komma ut ifrån det längre. Alltså, det är nog första gången jag känner att den här
rädslan att man ska liksom bli nästan fast i en historia och inte kunna lämna den länge. Det är också första gången jag skriver en hel bok i ett perspektiv. Jag brukar alltid ha flera olika perspektiv och det jag skriver nu är ett perspektiv. Och jag kan känna verkligen att det kanske är... det här är liksom när författarskapet börjar bränna på något sätt. När man känner att man är så nära jordens medelpunkt på något sätt. Så att man känner den där liksom hettan. Och att det blir liksom existentiellt nästan. Alltså det påverkar en existentiellt på ett sätt som det inte gjorde i början. Man byter glädjen mot en existentiell närhet till någonting som man inte kan förklara. Så skriver jag nu. Och jag vet inte om det är bra eller om det är dåligt. Men det är en helt annan känsla och det är en annan upplevelse av skrivandet. Man kommer djupare och djupare ner desto mer man skriver, tycker jag. Det blir mer på liv och död på något sätt. Jag har alltid varit väldigt rädd för att liksom ta ur mig själv. Jag har tagit från andra människor. Jag har tittat på andra människor och så har jag stulit vad de har gjort. Jag har sett situationer och så har jag tagit dem och så har jag gjort om dem. Nu tar jag liksom från mig själv. Och det ser jag som en... det är också ett slags... Jag vet inte om det är ett framsteg i författarskapet eller om det är ett steg bakåt. Jag har alltid hållit fiktionen för högre än självbiografin. Jag tycker att det här liksom när du ska sätta ihop en historia och faktiskt ge dig ut i fiktionen som du egentligen inte känner till. Jag tycker att den största ansträngningen ligger där. Och när jag själv har skrivit självbiografiskt så har jag aldrig känt mig nöjd tidigare. Men nu är det som att jag har tagit ett steg ut i fiktionen och sen har jag släppt in mig själv. Och då blir det liksom en slags hybrid. Det kan vara ganska skräckinjagande faktiskt. Roberto Bolaño pratade om någon slags skräck inför skrivandet. Alltså att en känsla av att det var väldigt fasansfullt och ömtåligt samtidigt. Och jag har aldrig förstått vad han menade, men jag har tänkt mycket på det han sa. Och jag tror det finns något av det i skrivandet, att man kan hamna i sådana tillstånd. Liksom. Jag har utnyttjat fiktionen för att våga gå in i ett rum av mig själv som jag annars inte hade vågat gå in i. Och där har jag tagit bort fiktionen. Och då är man långt borta. Men ändå med sin egen demon på något sätt. Så jag antar att jag har klätt ut mig i fiktionen. Och sen har jag tagit av mig kläderna. Något sånt. Jag känner mig liksom tacksam över att skrivandet öppnar nya liksom dörrar. Jag trodde att det skulle vara ungefär likadant hela tiden. Alltså du skriver din första bok och sen är det samma sak om och om igen. Men det är inte det. För skrivandet tar en till nya situationer, tar en till nya insikter. Och alltså smärtsamma insikter, om man orkar. Det är därför det tar så lång tid mellan böckerna. För att man måste orka liksom. Man måste orka utvecklas också. För verkligheten kan vara ganska tråkig. Den kan också vara helt osannolik. Men för det mesta är verkligheten ganska tråkig. Roberto Bolaño har ett uttryck som säger La realidad tiene cara de perro castrado. Att säga att verkligheten har en kastrerad hunds ansikte. Och jag tycker det finns något väldigt sant i det. Att om man verkligen ställs inför verkligheten så är det mycket mindre bombastiskt och mycket mindre glamoröst än man kan tänka sig. Och det finns alltid ett element av snopenhet. Alltså av att ingenting har blivit som man har tänkt. Som när man skapar fiktion, då är man ju på något vis, då är man lite gud. Och då kan man verkligen göra så att det blir som man har tänkt. Men samtidigt så är det också, när man skriver fiktion så finns det också någon slags verklighetens... Verkligheten tar alltid en bakväg, tycker jag, när man skriver fiktion. Att den kommer alltid på ett konkret sätt och liksom snärjer fötterna på den som springer. Och det tycker jag kommer fram också ganska automatiskt i fiktion. Alltså den lyder under vissa verklighetens lagar, men samtidigt så är den väldigt fri. Alltså det här är lite flummigt om man ska förklara det, men det känns som när man skriver. Att man kan frikoppla sig, men samtidigt så sitter man fast i någonting. Det är som en luftballong, men man har ändå någon slags
koppling till marken på något sätt. Jag vet faktiskt inte om jag hade börjat skriva om jag inte hade bott i andra länder. För mig har det varit så avgörande, den här liksom dynamiken som uppstår för att börja skriva. Och den här också känslan av utanförskap, att jag har känt mig väldigt utanför. Jag har alltid känt mig utanför. Jag kände mig utanför när jag var liten, för vi bodde på andra sidan byn. Hela byn låg på en sida av vägen och sen låg vårt hus på andra sidan vägen. Sen flyttade vi till landet och så mina föräldrar var akademiker. Och då blev jag liksom, vad ska man säga, utanför, för att jag kom från en akademikerfamilj. Och sen så kom jag till Stockholm och då blev jag utanför för att jag kom från landet. Och sen kom jag till Spanien och då blev man utanför för att man var från Sverige. Och sen kommer man hem och då blir man lite utanför för att man har bott utomlands. Så man känner sig inte längre riktigt svensk. Så jag har alltid liksom känt det här utanförskapet som kan vara ganska tungt i livet. När man skriver så vänds det. Och så blir det en tillgång. För man skriver bättre när man känner sig utanför. Och man skriver bättre när man känner att man är lite utestängd och att man har liksom betraktarens plats. Och när man inte är en del av stora sociala sammanhang, utan man iakttar istället de sociala sammanhangen. Det är mycket mer gynnsamt för skrivandet. Också ensamheten. Skrivandet har en kraft liksom som drar en mot ensamheten. Både på ett ytligt plan, man behöver avskärma sig från människor. Men också på ett djupare, mer själsligt plan, att man har liksom en del av en själv som väldigt gärna vill vara väldigt mycket ensam. Även om det kanske inte är så bra socialt heller, men för skrivandet är det alltid bäst. Skrivandet är lite som ett vilddjur som jagar en och som isolerar en. Och det vill liksom ha en isolerad och ganska, om man är lite, jag ska inte säga deprimerad, men det är svårt att skriva om man är för glad. Det är bra om man är liksom i nedförsbacke. Då skriver man bättre. Om man är i nedförsbacke och lite arg så är det ännu bättre, för då får man kraft. Liksom. Det är ibland det som ett narrativ är ett flygplan som man ska dra upp i luften. Och man behöver den där liksom, få igång motorerna och liksom accelerera. Och det går inte om man är jätteglad och allt är perfekt. Och man sitter med en öl i handen på stranden. Det är liksom inte alls det sinnesläget man ska komma åt. Jag tänker, skrivande så har man aldrig, du har aldrig något facit. Du har liksom, du har den här känslan av att historien finns redan. Men du vet liksom inte varför din kreativa process måste vara så himla jobbig. Utan det har ju hänt att jag har liksom lagt ut alla mina papper på golvet. Och så försökt förstå vad är historien och hur hänger det ihop och vad är liksom lösningen. Och man kan ha varit så desperat som man har tänkt, Jag tänker inte skriva klart den här boken. Jag börjar jobba med någonting annat. Jag har stekt hamburgare på McDonald's. Jag kan göra det igen. Liksom. Och där är det liksom, om man ska vara lite biblisk, så kan man säga att det är då mörkret är som tätast. Det är då man är längst inne i berättelsens liksom, mörker och det här totala förvirringen. Alltså helt plötsligt, när man släpper det då och tänker, jag gör inte detta. Så går man och lägger sig och sover man och sen går man en promenad nästa morgon. Och helt plötsligt bara känner man, just det, lösningen är där. Och det kan vara en väldigt liten lösning. Ingen stor förändring. Men man var så nära den, men det kändes så jobbigt. Och jag tror att mycket av författarskapet handlar om att man ska orka med de situationerna som människa. Och ens omgivning ska orka med att vara med en författare. För det är inte bara att det är jobbigt för en själv. Det är jobbigt för alla människor. När romanskrivandet inte fungerar så är man ganska så, alltså det kan vara svårt att umgås med en författare vars roman inte fungerar. Antingen så pratar man om det hela tiden eller så känner man en slags ovilja mot hela livet och att allting inkräktar. Och det finns liksom ingen möjlighet till lycka riktigt. Jag drömde att jag blev jagad. Jag ser väldigt mycket zombiefilmer, det kan jag säga redan nu. Jag ser väldigt mycket zombiefilmer. Jag drömde att jag blev jagad av zombies. Och sen lyckades jag stänga in mig i ett rum. Och så visste jag att jag drömde. Och så skrek jag till de här zombiesarna. Som på något vis var någon annan typ av zombie som kunde liksom interagera också och prata. Och skrek, bara så ni vet, så vet jag att det här är en dröm. Och jag tänker, vakna nu. Så det var lite som att, haha, ni fick inte mig. Och så vaknade jag då.
Och sen helt plötsligt så knackade på dörren och så öppnade jag dörren och så stod de där ute. Och då förstod jag att jag hade liksom inte vaknat på riktigt. Jag hade liksom bara gått in i en annan dröm. Alltså jag trodde jag hade vaknat. Så, och då vällde de in liksom. Och jag hade aldrig kunnat komma på en sån idé själv att jag skulle skriva det. Men jag fick det i min dröm på något vis. Så nu funderar jag på om jag kanske ska, man kanske kan skriva en novell som fungerar så. Det finns ganska många. Victoria Benediktsson, en författare från min hemby i Skåne. Hon sa, försök alltid skriva 3 rader om dagen. Det har jag haft med mig sedan jag började skriva. Men om man skriver 3 rader så kan det hända att sen öppnar sig pappret på något sätt. Och det blir lättare. Men man måste komma igång. Man måste börja. Bolaño sa, något är som alla sangre. Och det betyder, få inte ont blod. Alltså bli inte bitter. Skrivandet, det är mycket i skrivandet som inte har med skrivandet att göra. Det är mycket som är i omvärlden. Och man får inte bli, man får liksom inte bli bitter över en recension eller liksom. Man måste liksom skydda skrivandet från allting som kommer utifrån. Borges sa att han är mycket stoltare över det han har läst än det han har skrivit. Och det kan jag också skriva under på. Jag har läst så fantastiska böcker och jag känner mig mycket mer som en läsare egentligen än som en författare. Min själ är i läsandet. Å andra sidan så vet jag att du kan inte skriva om du inte läser. Och många gånger när det känns jobbigt att skriva så är det för att man läser för lite. Eller man läser fel böcker. Man måste försöka hitta de böckerna som pratar med den text som man skriver. Och det kan vara svårt. Men det är också där jag tror liksom att ekvationen vill att du ska ha vissa böcker med i den här processen. Och precis som du letar efter liksom svaret så måste du också leta efter de böckerna under processens gång. På något sätt. Det kanske är inbildning. Men min känsla är att när jag har hamnat i ett läge där det har liksom fastnat i texten. Om jag har hittat rätt bok så har den kunnat avblockera mig. Och jag har fått lösningen. Så jag tror att när man skriver fler böcker så man blir inte bättre på att skriva. Men man blir lite smartare. Man tänker istället för att sitta här och försöka skriva 10 sidor som jag sen måste slänga. För de är inte bra. Så går jag till biblioteket och försöker hitta en bok som tala med det jag skriver. Det blir också mindre ångestskapande. För att leta efter en bok som talar med det du skriver, det är trevligt. Men att sitta och skriva 10 sidor som du vet att du måste slänga, det bara åker du länge ner i gruvan. Liksom. Jag tänker mycket på det där, att som Michel Houellebecq sa, när han fick frågan, hur gör du för att liksom våga skriva vissa saker? Och då sa han att jag tänker att jag är död när boken ska komma ut. Det tycker jag är ett väldigt bra råd. Tänk att man är död när boken ska komma ut. Och sen måste man ju liksom odla sin egen art. Och hitta det här i sig själv. Som är skrivandet. Och det som är, jag skulle vilja säga själen. Men det låter så pretentiöst. Men det här liksom som är den här essensen. Och jag tror det kan vara en essens som är väldigt annorlunda den man är som person. Och ibland kanske man inte förväntar sig att man ska bli en helt annan människa när man skriver. Men det kan också vara en befrielse. Att det kan finnas något inom dig som du inte kan känna till förrän du har liksom gått in i dig själv genom skrivandet. Du kanske behöver skrivandet för att komma åt det. Och då måste man hitta den vägen. Och jag tror det räcker med att man börjar skriva. Men då känner man, okej, det här drar åt något håll som jag inte visste att jag hade. Och då kan man utforska det. Och sen, jag tycker det här liksom att försöka värna om glädjen. Och även om man liksom blir publicerad och liksom lite etablerad. Att man försöker hålla kvar den här glädjen som man hade. Som var liksom anledningen till att man började skriva någon gång. Och som man säkert har fått av någon annan författare som har gett den glädjen. Att man kan gå tillbaka till den och hitta den igen. För det behöver man.